Ja, jag är glad för att det är frälst. Det här blir härligt och tryggt och frälst. Jag har bara 5 år gammal. Så ska vi fara ner över till honom på Samuels, ni ser. Och möta där. Då får jag att någon med honom sa att för när jag kommer dit ner så har jag blivit döpt. I Tjejen och så Norge. Jag ville bli omstöpt också. Jag ville vara frälst. Och vända mig till Gud. Så där spurte vi om Norge Samuels om det var rätt att jag kunde döpa. Så att det var, ja, det var ingen problem. Där skulle vi ordna mig en gång. Så då tog vi och döpte mig och många fler år blev döpt som härlig frälst. Och omstöpte blev jag. Hade fått tungetal och allt bara rätt efter att jag blev döpt i honom. Ja. Så det var fantastiskt. Så jag var liten nå när jag var 5 år gammal så hade jag väldigt mycket astma. Och jag var väldigt plagad med det. Så jag hade astma och fått astmanfall. Så min bedde massor och mormi var väldigt bekymrad och lite rädd för mig. Så vi var mycket lag och gick och skoläxa och sa att nu måste Gud passa på mig. Så att jag kunde få sova lite. Så då så då plötsligt så fick jag sova och när jag stod upp och mormi kom in där så var jag halvbredad. Ja. Gud hade halvbredad med fisk som bara det. Och då, mens den natten då skedde något helt fantastiskt. Då sa jag till mormi att jag trodde du hade varit inne hos mig. För det var en skickelse där som hade ganska långt hår, litt menneske av skuldrene. Men jeg skjønte ikke, det var sånn lys rundt hele den personen. Og da visste det seg at det var Jesus som hadde suttet, kommet ned til meg, og satte seg på sengkanten. Takk, Jesus. Det var helt fantastisk. Takk, Jesus. Og han strøkket meg på håret, og sa at du skal ikke dø ennå. Du skal leve videre. Det var helt utrolig. Det kommer aldri til å glemme. Så Gud er god. Ja. Gud han har bestandig passet på meg. Ja. Nå har jeg vært litt ute i verden og alt, var man etter hvert, men tok aldri avstand til Jesus. Og til slutt så begynte han å kalle på meg igjen. Og alkohol, det begynte å bli dårlig smak. Det var ikke noe artig å være ute. Og han begynte å kalle på meg at jeg måtte komme tilbake igjen. Men det var feil. Jeg skulle være lam i han, Jesus. Så i 2012 så bestemte jeg meg, da kveldte jeg alkoholen og alt ut i vasken, og sa at det her er det jo ikke noe. Jeg ville leve i lamme Jesus. Ja. Så etter det så har han passet mye på meg, og det er helt utrolig å være frelst. Så det anbefaler alle hjemme til hjertet. Ja. Ta imot Jesus. Det er ingenting som er bedre i livet, å være og ha Gud til far. Det er helt fantastisk. Uansett, det kan være litt tungt av og til, og litt tøft. Men da er det bare å åpne Bibelen, be en bønn i lammet til Gud, og da passer han stadig på det, og løser problemene for meg.